Nu har jag dividerat med mig själv fram och tillbaka som fasen. Hur ska jag göra? Vart ska jag åka? När jag vaknade måste så då hade jag ingen lust att åka någonstans om jag ska vara riktigt ärlig. Det kändes inte så bra. Men sen som när jag varit ute med Harley och fått lite frisk luft och så fick jag tillbaka lite. Få åka någonstans. Och nu har jag dividerat med mig själv som fasen. Vart ska vi åka? Så tänkte jag Stenungsund. Det satt jag ju så över frukost. Vi åkte till Stenungsund. Men så kände jag, nej. Vad fan ska jag göra det? Nej, det kändes inget bra. Nej, och så tänkte jag. Ska jag åka till Skövde? Billingen camping, där har vi varit mycket och trivs jättebra där. Jag har aldrig varit där på sommaren, men jag har bara varit där på vintern. Nej, Kinnekulle, stenbrottet, som alla pratar så mycket om, det har vi inte varit. Vi åker till Kinnekulle, stenbrottet, det är 18 mil härifrån. Nu börjar vi närma oss Kinnekulle. Vi åkte förbi någonting där det stod fabriksförsäljning eller någonting efter ICA-affären som var där. Där stod det en himla massa husbilar. Det måste jag ta reda på vad det var för något. Det vet jag inte vad det var för något. Men det stod säkert 10 husbilar på den parkeringen. Jag hoppas jag har slått in rätt på GPS. Jag vet inte var jag hamnar riktigt. Men jag tror det är rätt. Det är spännande det här. Paradiset berget. Så går det upp för. Vilka fina små gårdar det ligger på vägen in till Kinnekulle här. Vad är det här för någonting trevligt då? Blommor. Här är en café och restaurang. Här sitter en massa folk. Café på klostret. Väldigt lummigt och fint här alltså. Det måste jag säga. Hantverk. Såtavallen. Bed and breakfast. Ska vi se var vi är någonstans och var vi hamnar. Kan man stå lite varstans kanske? Herregud vad stort det är. Där har de 3 bilar dratt ihop sig där. 4 bilar till och med. Oj, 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 oj. Här sitter ni gott. Hallå. Det var lite skumpigt på vägen in här, måste jag säga. Men ja, är spännande.
Här får jag Harley ta en promenad tror jag. Faktiskt. Det var väldigt mycket bilar här. Jag tror vi drar för den här direkt faktiskt. För annars blir det kokhett här inne. Nu ser vi vad vi har hamnat någonstans. Här uppe har vi berg och grejer. Hallå Micke! Hallå flytten, här kommer det följare och vill säga hej till dig. Ja, det säger du. Vi ska komma fram och hälsa ju. Ja, absolut. Du får hälsa hej, på lille Harley. Hejsa! Han byts inte va? Ja, det beror på. Ja, man får inte vara för försiktig, man får vara rätt på och så. Ja. Vad heter du då? Lasse. Lasse? Lars-Åke heter jag. Ja, ja. Det står där. Kartago? Ja. Ja, härligt. Ja, jag har aldrig varit här. Det är ju jättefint. Ja. Här är vi åtminstone en gång om året. Mm. Ja, det kanske blir så sen. Man får ju åka hit och titta i alla fall. Jag hör att det är mycket folk här uppe. Det är det där sjön är? Ja. Men man kan komma upp och se utsikt här uppe, eller? Här borta. Går upp gränsar på tändvägen så. Jaha, runt så berget och så. Nej, du ser stenar som blocken där. Ja, det ser jag. Björkarna, ja. Där körde de med de här bergtruckarna förr. Ja, och då kommer man ända upp då alltså. Upp dit, och sen kan du gå bort och titta sådär. Ja, det måste jag göra. Ska vi se vad som finns här. Vad fan så? Ska vi ta en sån för gäller? Nej, vi tar en sån. Tror jag. Ibro. 1,5 bilar nu när vi har hamnat här vid Kinnekulle stenbrott. Det var ganska mycket bilar faktiskt. Så att, ja, det blir spännande att se. Det har redan kommit fram någon som jag har glömt om namnet på och hälsat. En följare. Så vill jag bara slå sig ner i lugn och ro. Ligger du gott i skuggan där nu, Olli? Ja. Ja, här är allsjöns olika husbilar. Nu har jag fått fram lite jordnötter och en ur. Så det är som det ska vara, känner jag. Mycket folk här. Och varmt. Jäkligt varmt. Nu sitter jag och käkar en macka eller två och Harley har fått mat också. Sen tänkte jag faktiskt att vi skulle promenera upp på berget där och se utsikten. Solen börjar ju gå ner lite grann. Den är rätt högt upp fortfarande, men det är ju, solen står ju så himla högt nu så man kan ju inte sitta och vänta. Eller kan man ju, men ska man vänta på att solen ska gå ner i horisonten så får man ju för fasen gå upp på kvällen där. Men jag tänkte att vi ska ta kameran och så promenera upp till toppen. Det är tur att det fläktar lite för det är fasen varmt alltså. Och det är uppför. Rejält upp för att komma upp till den här toppen på, vad säger man, på berget. Det är en härlig vy här uppifrån över sjön och det som är här nere. Fantastisk vy här uppifrån och väldigt speciell känsla när berget stupar rätt ner här. Det är ju liksom en som har skurit med en kniv och så stupar det rätt ner. Ska man promenera med små barn här uppe då får man fasen av bra koll alltså. Här är ju inte gjort någonting egentligen för att folk ska promenera och springa omkring här. Det kan ju hända världens olycka här egentligen. Alltså, det finns inga skydd, ingenting. Så sätt är det lite lurigt. Gäller att tänka sig för.
Men det är häftigt med husbilarna här nere. Där nere står huppen. Nu satte vi oss ner här en liten stund för att ta en paus. Jag gav Harley lite vatten. Han drack massa vatten. Det är varmt alltså. Och då låg han sig bredvid mig. Han tycker inte det är så roligt att gå i solen. Och här var väldigt stenigt här uppe på bergskammen. Han har så små tassar. De är pyttesmå Harleys tassar. Så det spelar ingen roll. Om man tycker stenarna är små så är de ganska stora på hans tassar. Men han kämpar på ändå tycker jag. Jag undrar om det finns någonstans där man kan slänga sopor. Men det gör väl inte det. Det fanns någon torrdass här borta, tror jag. Ja, får se om man kan grilla på korvar ikväll kanske. Ja, nu har det varit en lång promenad. Harley han blir så trött att han kan inte ens promenera det sista där. Jag fick bära han ner. Så nu tänkte jag att jag skulle ta bara en snabbis här och så för över allt som jag har filmat sen i fredags till idag på datorn. Tömma minneskorten. Och så ska jag ta en Inis, en gun, den vanliga. Svalka ner mig lite. Där har ni grillen. Redo att tändas. Blir det så delikat idag så vi kör två stycken specialare. Och så lite sparris. Och så potatissallad. Ett jäkla käck garage på den bilen. Stort. Så har skoten där i med. Det är lite för varmt för frysta korvar på grillen nu. Jag ska på sparris också. Då är det bra när grillen är varm. Det blir lite si och så med filmandet nu. Eftersom jag ska sköta grillen. Jag ska plocka fram maten. Jag ska grilla. Och jag ska ta en grillöl. Och så tänkte jag skulle visa vad jag ska ha för grillöl. Men det är ju viktigt. Så det har jag tagit mig tid till. Och nu idag så ska jag testa till grillningen då en Göteborgs gårds-IPA. Den ser ut så. Den har nummer 12 14 23 på Systembolaget. Nej, jag skojar bara. Den finns i hyllan på Systembolaget. Den smakar lite aprikos, lite knäckebröd, lite aprikos och lite knäckebröd. Samma som i alla andra öl. Och den har en tropisk, ren och frisk karaktär också. Och det är en pale ale. Vi testar den. Knäckebröd. Fan vad de använder knäckebröd till öl, förstår ni? Jag vet, jag har läst på kommentarerna jag får att det är inte alla som gillar ale. Men jag tycker om ale. Jag tycker det funkar bra. Och så en liten skumkrona så. Då kommer smakerna fram så här idag. Bra. Guldbrun. Lite simmig.
mycket lukt och mycket ale-smak. Så den som inte gillar ale ska definitivt inte testa den här. Den var, det var dragen här. Det var jättemycket ale-smak i den. Den har 6% alkohol. Och Holly, han är helt utsliten efter den promenaden uppe på berget. Han ligger här helt färdig. Lilla Plutte. Mm. Är du så trött? Min lilla älskling. Nu jädrar, nu börjar det bli färdigt här. Media, det ser gott ut. Nu börjar de bli så där lite nästan knapriga, de här sparrisarna. Det gillar jag. Mycket olja och salt på oss. Och det är en sån här extra fina korvar var det när jag köpte dem. Så det ska bli intressant att smaka på dem också. Nu ska vi gå och kolla på ramslöken, tänkte jag. Jag bara hittar ett ställe och gå upp över kullen här. Om det finns något bra ställe. Jag vet inte. Det var ju lite fräckt det här med den här tätbevuxna skogen och så gångarna och så all ramslök mitt emellan. Så det är ju väldigt fräckt alltså. Det måste jag säga. Det är skithäftigt. Och så den här formationen som är uppe igenom här med berget där. Hör ni fåglar? Nu kommer det en vovve, Holly. Nu är du snäll. Faktum är att det luktar väldigt gott. Det luktar lite vitlök. Definitivt lök. Det är rätt häftigt faktiskt. Holly tycker också att det är häftigt. Härligt att promenera i skogar där trädtopparna växer samman och så strålar solen försiktigt genom lövverket. Det är skitfräckt. Det är värst för det luktar starkt här. Det är strikt förbjudet att plocka ramslök här. Stod det på en skylt där uppe. Och det kan man ju förstå. Ja, det var en enastående, jag kallar det nästan för en park, men det är det ju inte. Men man har i alla fall gjort promenadstråk här inne i skogen. Bland all ramslök och alla härliga träd och allting. Vad jag funderar över var varför det är så enormt mycket ramslök. Och jag har frågat några stycken som jag har mött här när jag har promenerat nu. Men det är ingen som har riktigt svar på varför det kan vara så. Om det är munkarna som introducerade det, som odlade det här en gång i tiden. Eller ja, varför? För det är... Den här typen av skog har vi sett på många ställen i Sverige, men jag har inte sett med så här mycket ramslök. För det är ramslök i hela skogen. Precis hela skogen. Så det har ju antingen spritt sig på något sätt. Eller så har man medvetet försökt odla det i hela skogen här.
Men precis sådana här ställen så växer det ofta vitsipper och så vidare och så vidare. Men här är liksom ramslöken till 99% i marken. Ingenting annat. Det är lite lustigt om ni ser det borta. Det är ett stråk. Det ser ut som det precis har snöat där inne. Så vitt är det. Det är liksom nysnö där. Och kollar man upp i trädtopparna så är det en glugg där. Det är lite mer ljusinsläpp där i trädtopparna än vad det är på andra ställen. Och där är det bara, ja, det är bara det mösa på med ramslö. Så den behöver ljus. Ser ni hur vitt det är där inne? Det är så på vissa ställen. Där ljuset kommer åt bättre, där är det vita. Här ser man, här är ju, ser nästan ut som bevattningskanaler det är. Eller i alla fall någonting som leder vattnet när det regnar. Det är lite mörkt här nu så jag vet inte hur bra kameran fångar det här. Jag tog ett löv här och gnidde lite på det, och det är stark doft på ramslökens löv alltså. Det påminner faktiskt om vitlök ganska mycket. Det är så skönt med fågelkvittret. Här är så mycket fågelkvitter. Ganska långa trappor. Nu kommer vi där nerifrån. Nu kommer vi här nerifrån. Och så är det så här korta trappsteg som är helt fel i steget. Ska du gå bredvid, Holly? Här? Undrar vad det där har varit för något. En grotta inne där, så har de stängt där. Kom nu. Nu går vi. Där. Vad är det du luktar på? Kom nu, Harry. Nej. Harry har fyra ben att ta hand om upp för den här lilla trappan. Det är ju inte helt enkelt kan jag säga. Och speciellt inte när det är typ 1000 steg. Åh, vad jobbigt det var. Det kändes i benen, Harry. Ett härligt väder det har varit i flera veckor nu faktiskt. Dock lite kallt, det måste jag nog hålla med om. Men det har varit solsken jättelänge. Vaknade upp till solsken den här morgonen också. Det är en dam som är i den här lilla sjön och badar eller simmar. Tar en liten simtur där ute. Såg jag precis nu. Nu ska jag ta en promenad med Harley, och sen så ska vi äta frukost, och när det är klart så tror jag vi drar vidare faktiskt. Jag känner att jag är klar här. Och vi var nere och kollade på ramslöken igår i skogen där. Det var något speciellt måste jag säga. Helt otroligt fint alltså. Men här vi åker vidare, vi får se. Jag har några ställen på lut. Vi får se vad det blir för något. Ah.
Så, då var det dags att lämna Kinnekulle stenbrott. Och jag tror faktiskt att jag åker vidare mot Skövde. Men jag är inte riktigt säker. Det finns ingen mottagning här i stenbrottet så att, på telefonen. Så jag kan inte... Jag tänkte att jag skulle kolla lite på Park for Night. Om jag ska ta något annat ställe. Men jag ska åka en bit härifrån så jag kan stanna och använda telefonen. Nu har jag varit på restaurang och käkat högrevsburgare. Och så sitter jag och svarar på kommentarer. Mona var det. Ja, du gör namn, det funkar inte. Tack så hemskt mycket Mona, det var så snällt. Så det har du fått håll i. Men jag vet faktiskt inte. Jag har tappat sugen lite nu. Det ser faktiskt väldigt, och det luktar faktiskt lite från sardellerna. Så den ger nog lite sälta till den här pizzan tror jag. Men man blir lite sugen på mat som salt ju. Ja, ja, ja. Ja, när man är varm och så, då är det jättegott med lite salt mat. Det var gott. Mm. Då hugger jag in i den också. Jättegod. Ja? Den är jättegod. Syrlig och god som ska vara, inte så söt.